Några bönder utspridda över hela världen har i årets säsong av Bonde söker fru, jorden runt, fått chansen att finna sitt livs kärlek. Men det är inte en helt enkel väg att gå. Intriger och drama kommer som ett brev på posten när flera deltagare ska slåss om bondens kärlek. En av bönderna i årets säsong är Kristoffer, Chris Sjöblom, 25, som odlar vin i Napa Valley i det soliga Kalifornien. Och hemma hos honom har känslorna börjat växa mellan Chris och tjejerna. I det senaste avsnittet så tog Chris Johanna åt sidan för att berätta vad han tänker om henne. Han sa till henne att hon var en av hans toppfavoriter. Därefter frågade han om han kunde få kyssa henne, vilket han fick. Men det dröjde inte länge förrän dramat skulle utveckla sig bland tjejerna. När Johanna fick reda på att Chris även kysst de andra tjejerna så blev det droppen för henne. Johanna sprang in på sitt rum och slog igen dörren. Jag ser så jävla dum ut och jag känner mig så jävla dum. Jag fixar inte det här. Det funkar inte så, det går inte. Då finns det inget här för mig att hämta, om han igår kan sitta och titta mig i ögonen och säga, det är det jag vill ha, säger Johanna i programmet. Jag känner mig sviken och lurad, jag skiter i det, fortsätter hon. Stämningen mellan dem Johanna och de andra två tjejerna, Jonna och Amanda, har inte blivit bra efter händelsen. Stämningen mellan mig och Johanna är inte jättebra. Jag tyckte att hon betedde sig ganska respektlöst, säger Amanda.